Ja, den här vita byggnaden här bakom, det är det som hyrs ut och är som ett vandrarhem kan man säga. För länge sedan så var det här fattighuset. Sen blev det en kort period även ett ålderdomshem. Och nu då ett vandrarhem. Där är gästernas bilar. Här kan man sitta ute om och gott när det inte är blåsigt. Friska gröna gräsmattor. Och här borta har man då en trevlig, mysig restaurang också. Bakom häcken där borta.